skaffa Tomes alldeles egna mobilhållare på pandai.se. Ser ni skor ni har på mig? Rätt fula, va? Patetiska till och med. Så vi byter skor till de här. Boom! De här ser snygga ut och får lite extra fart. Och vi ska springa över till mållinjen. Boom! Så varje gång man springer över med de här skorna på, då får man massa energi. Sen med den där energin kan man använda för att springa här på. Hej! Och då springer vi lite snabbare. Så de här blåa skorna måste man ha 3 speed för att kunna ha på sig. Och det är exakt det jag har! Spräng, Tomme! Spräng! Eller ja, gå. Eller vad du gör. Okej, vi måste komma upp till 15 i speed för att kunna ha de här coola skorna. Bäst vi tränar! Spräng, Tomme! Spräng! Vi behöver uppgradera. Oh, jag ser massa roliga saker här. Men jag vill egentligen inte köpa det, mina vänner. Men mitt finger vill. Åh, nej. Åh, jag vill inte trycka där. Åh, räckas bananer. Okej, jag känner mig så snabb nu. Kolla där uppe, mina vänner. 185 i snabbhet. Och då ska vi se, vilka skor kan vi använda då? Och vi kan till och med ta de bästa skorna på den här leveln. Skojar med mig! Titta vem som kan öppna nästa zon. Det är inte du. Utan det är jag! Boom! Okej, vi ska se nu, mina vänner, vad det här är för ställe. Wow, okej. Vänta nu, välkommen till stranden! Nej, vad nice! Kolla in det här, det är bara flip-flops överallt. Well. Här kan man rebirtha om man vill. Men tror ni jag ska göra det? Nope. Okej, vi tar de här sandalerna. Nej, vad fula de var. Okej, vi ska se. Vi springer över här. Hur mycket energi får vi per en gång nu? Wow, ganska mycket ändå. Vi försöker få 5000, mina vänner, i energi. För då betyder det att vi kan öppna upp vårt första pet. Alltså, jag ska helt ärligt säga. Jag skulle hellre vilja sitta och chilla här på stranden och bara njuta av solen lite grann. Det är jobbigt att sitta och spela när det är så varmt. Ejo, vem har råd med ett pet nu? Det är jag. Oh, är det här petsen? Okej, jag gillar det. Boom, okej, vilken come on. Ni är 2,3 mer i styrka, eller i snabbhet. Okej, det är faktiskt väldigt bra. Wow, titta där i palmen. Nice doodle. Boom, mitt liv är komplett. Oh, på tal om det, vi behöver 4000 i snabbhet för att komma in till nästa zon. Och jag är just nu 300. Oh nej. Träna. Och då, mina vänner, kan vi faktiskt ta ett par nya sandaler. Jag tror närmare bestämt de här. Japp. Hehehe. 360. Woo. What? 20000 för att springa fram en gång. Det är lätt värt. Åh, jag skulle gärna vilja ha de här. Titta, de glänser. De är så vackra. Åh, mina ögon tåras nästan. Åh, nej, det är för att lukta fokuset. Jo. Spräng, Tomme! Träna. Okej, vad behöver vi för att kunna ta de bästa flipflopsen i området? 3000 i speed. Ha! Patetiskt. Ge mig bara några minuter så är vi där. 64! Wow! Det tackar vi för, mina vänner. Au. Okej, jag borde inte hoppa där. Det där är officiellt en kaktus upp i min rumpa. Så ni trodde inte Tony skulle kunna komma in? Ah, jag bep mig själv i läppen igen. Det är typ andra gången på en vecka. Ah, ni trodde inte Tomus skulle ta sig in till vintervärlden, men där hade ni fel. Jajamän, titta vilken fin värld förresten. Okej, jättefin. Okej, det är en massa öar. Det är en massa flingor på marken. Okej, en liten jordgubbe här. Nej, snögubbe heter det. Tjena snög. Wow, det är en pingo också. Tjena pingo. Okej, vi har inte tid med det här, mina vänner. Utan vi ska ta på oss världens bästa snöskor. Oh, de här var coola. De där skorna gillar jag. Och hur mycket behöver vi för de bästa skorna här? 13000. Okej, och vi behöver 25000 för att komma in till nästa zon. Vi har någonting att jobba på, mina vänner. Men vi gör nog så här. Vi kollar om vi kan köpa till ett pet. Vad kostar det? 100000. Okej, lätt värd. Boom. Come on. Okej, ändå. Men om det kostar 100000 att köpa ett pet, då skulle vi kunna springa fram och tillbaka en gång bara. Så kan vi köpa ett nytt pet. Nu kommer jag och köper ett nytt djur. Kom igen nu. Hoppas det är något bra. Rare. Oh, wow. Okej, tack för det. Okej. Nu börjar det hända grejer här alltså. Alltså, vänta nu, jag fick en halv miljon för ett spring. När jag sprang en gång. Då fick jag en halv miljon nästan. Skojar du med mig? Okej, det här är faktiskt satisfying. Det är lätt värt det. Vi provar. Open. Rare, jag säger det direkt. Open. Come on. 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 Open. Rare. Open. Come on. Open. Come on. Open. Come on. Open.
Jag har inte mer pengar. Välkommen till mitt squad med massa isbjörnar. Och inte vilken isbjörn som helst, utan det är guldisbjörnar. Det känns som att bara isbjörnar är mina bodyguards. Ifall det kommer någon och vill typ slå mig eller någonting, då står de här isbjörnarna här och skyddar mig. Det uppskattar jag väldigt mycket, ska jag säga. Men vi har inte tid att prata om det, mina vänner, utan nu måste vi träna igen. Boom, spring, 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 Tommy. Och snart kommer vi ha 13 000. Nej. Och då kan vi officiellt nu typ tror jag. Eller hur? Visst är det så? Boom. Och boom! Vi får 2 miljoner per gång. Tack och bock. Vi springer en gång till. Okej. Vi behöver 25 000 i speed för... Vänta, 25 000. Ja, exakt. 25 000 i speed för att komma in. Och Tommy är gudomlige. Han har endast 13,5. Så jag kommer grinda på här ett tag. Så ses om typ en sekund. Och då kan vi hämta nästa ston. Och jag är så stolt över mig själv att jag tagit mig så här långt tillsammans med mina tre isbjörnar. Okej, då ska vi se vart vi hamnar nu. Vi hamnar i undervattens... Wow, det gillar jag. Okej, nice dude. Det verkar vara såna snorkelfötter man har här. Det är riktigt nice. Kolla vattnet där. Har vi några fiskar här någonstans? Det hade varit coolt. Vi öppnar upp för alla pengar vi har här. Ska vi se. Okej, alltid common bara. Okej, kom igen nu. Ge mig några... Oh, rare! En till rare! Nice! Okej, då tar vi bort mina isbjörnar. Och sätter dit en guldfisk. Boom! Eller vänta, det är två guldfiskar och en vit haj. Jag gillar dock den gula färgen. Den var ganska fin. Okej, vi får 3,3 miljoner på mig. Oh, där såg inte jag. Kolla, det är kraken som är där uppe. Där och där. Han försöker ta oss här runt. Okej, det där är farliga grejer, mina vänner. Ooh, alltid trevligt med nya skor. Man kostar 45 000 i speed alltså. Och vi får, boom, 7 miljoner för övren. Och då testar vi de här skorna. Okej, jag fick precis att du kunde öppna upp dem. De där är rätt fula faktiskt. Och boom, vi får dessa 9 miljoner. Oh, nice. Alltså, nästa zon är 300 000 i fart. Oh, vi är bara på 85 000. Tänk positivt, Tommy. Du blir snabbare i alla fall. Då går det fortare att springa till köket när du suger på någonting. Den där hade i kylskåpet. Någon vegetarisk korv. En kall vegetarisk korv. Inte värt. Men om vi ska se någonting från den ljusa sidan, så jag tränar klart nu. Yes, yes. Då kan jag ta de här 16 miljoner. Okej, nu snackar vi. Ooh, den vill jag ha från Among Us alltså. Skojar du med mig? Okej. Vet ni vad jag vill göra? Okej, vi är ju just nu i den här zonen. Men jag skulle vilja springa tillbaka i början. Gör man det? Kan man ofa? Nej, man kan inte resetta. What? Måste jag springa hela vägen tillbaka? Oh nej. Jag tänker att man blir snabbare och snabbare i de olika zonerna. Okej, där är vattenzonen. Nu kommer vi in i vinterzonen. Jag håller på att fråga. Fråga mina följare här hur det går. De säger att det går dåligt. Fattar ni? Går dåligt. Skor. Går. Fart. Hörrni, jag ska leka tagaren med mina följare här. Vem kan ta mig? Tagaren! Kom och ta mig då! Nej, kan inte ta mig! Lalalalala! Och wiii! Wow! Det var inte en chans ju. Alltså, jag är rackare snabb ändå. Det måste jag erkänna. Jo då. Så enligt mina beräkningar så borde vi vara framme till nästa zon om typ... 3 år. Träna varje dag är bra för din kropp. Träna varje dag för huvud och knopp. Benen springer upp och ner ibland. Här är en haj, akta hans tand. Här är något annat, jag vet inte vad du är. Vad är det här? Jo, det är en stjärna av tre. Vänta nu. Vi har 241 miljoner. Vi behöver 270 miljoner för max level. Det är inte långt kvar nu. Spring. Hey, yo. Kolla in det här, va? Vilka coola skor jag har. Du är lite avundsjuk, va? Vi ska kolla hur mycket pengar vi får för den här. Hoppas så mycket. 56 miljoner. Okej. Okay. Och vi behöver 300 000 i speed för att komma in där. Och vi har inte mycket kvar nu faktiskt. Nice dude. Okej. Okay. Men vad snackar jag om egentligen? Det enda jag vet är att jag snart ska in i nya zonen. Och då gäller det att träna. Yes. Wiggly. Jag tror på sommaren. Jag tror jag öppnar den. Den där portalen är ju borta nu. Vet ni så, mina vänner? Alltså, som jag har grindat. Och vi har nu kommit in i godiszonen. Jag sa ju att det skulle vara en godiszon i det här spelet. Det är alltid en godiszon. Okej, vi ska se nu vad nästa. Wow, äntligen. Du skojar med mig. Yes, jag ska
fira med att äta en korv nu mina vänner. Det här måste vi fira. Kolla in det här. Vi är maxlevel. Vi är maxlevel. Visst, de kommer uppdatera det här spelet. Men just nu är vi maxlevel. Skojar du med mig? Okej, vi ska se vad det är godisland här. Då har man godisskor. Vad är godisskor för någonting? Okej, de ser rätt smarriga ut måste jag säga. Kan man äta de där skorna? Jag vet inte riktigt. Men mina vänner, vi måste också kolla bara. Vad är det för pets man kan få här? Kanske på något pet. Den kostar en biljon energi. Okej. De är ganska dyra. Men som ni ser kan man få jättemånga coola och goda pets här. Men vi har tyvärr inte råd med det. Jag kommer nog grinda på här en hel del sen i framtiden. Och vi kan inte gå med de här just nu. Men tusen tack för att du kollade på den här videon. Och glöm inte bort att du är fin och perfekt precis som du är. Så vad håller du på med mina vänner? Fortsätt vara er själva. Fortsätt följa era drömmar. Så ses vi snart igen i en ny YouTube-video. Ta hand om er nu och hej då!